Okej, del två av den här genomgångarna. Jag tycker att det är för långt, mer än 10 minuter. Men vill ni fördjupa lite så gör ni det här också, tittar ni här också. Så som sagt, vill ni inte ha den här funktionen så select den, den är redan select. Sen delete F1. Sen skriver ni egen. Jag säger så här, negativ. Som sagt, jag vill använda den här negativ. När jag menar negativ. Och sen x. Upphöjt till 2. Så har jag där nu. Adderar med 2x. Adderar med 4. Sen x. Det är min ny funktion just nu. Så draw. Så ser ni att det ser ut så här. Som jag har gått igenom tidigare, så ni har massor av saker ni kan göra. Den här, trace, kanske jag kan gå igenom. Så ser ni, om ni ändrar den, om ni går ner, eller så. Så ser ni hur x ändrar och y ändrar. Går ni på andra sidan. Där. Så. Den här funktionen heter undergradsfunktion. Graf till undergradsfunktion. Och då kan ni göra massor av det. Men ibland trace är lite jobbigt. Det kan hoppa hit och dit. Som sagt, vill ni veta någonting specifikt, då behöver ni gsolve. Och ser ni alla dessa här. Root, så jag nollställe på svenska. Så om ni säger, om de säger nollställe hela tiden, då pratar vi om att y är lika med 0. Så hittar vi x-axeln, menade jag. Så den här nu då, som jag visar här nu, som jag säger. Det finns root här, ett där och en root där. Två rötter. Det är den som är i linjära funktion som jag gick igenom innan, så det var bara en. Men när det är andra gradsfunktion, det är antingen ingenting, ett, en rot eller två rötter. Den här som jag har visat när det är två rötter. Ska vi titta? Så här, rot, så visar den här, som ni ser. Alltså y är lika med, förlåt, rot, gesol. Förlåt. Exit. Gsolve igen. Root. Som ni ser här. Det här jag. I lika med 0. Som ni ser där. Och då är det min root är 1,56. Men om jag följer x-axeln så hittar jag också en till där. Så använder jag den här. Oops. Det gick där också. Så 2,56. Alltså går man tillbaka. Negativ 1,56. 2,56. Vill man veta, det är root som vi gick igenom. Det var root eller nollställe. Vill man veta den där punkten, då pratar man om maximipunkt. Eller maximivärde ibland frågar de om. Då pratar man om max där. Vill man veta om det är omvänd figur eller graf som ni kommer stötta i framtiden, då pratar man om minimi. Men den här är det maximi. Så trycker man den F2 så hittar man där. Så har du x 0,5, det är det minimi. Som sagt, det här också x är lika med 0,5, det är också symmetrilinje. Ni kommer att se den många gånger. Okej, vi går tillbaka. Y-intercept som gick så. Så klickar man den. F4. Så ser ni att x är lika med 0. Y är lika med 4. Hittar man i y-axeln. Finns mer. Som sagt. Vill ni veta y när x är x när y är 2 till exempel. Så har vi x är lika med minus 1. När y är lika med 2. Okay. Ska vi titta om det finns en till? Jo, det finns en till. När y är lika med 2, det är också x är lika med 2. Så
När ni har bara ett värde för y, när det ser ut så här, andra grads funktion, så får ni två värde. Jag ska titta på en till. Vill ni veta? Y-värde, när ni vet x, till exempel 5. Det är negativ 16. Det är lite utanför här kanske. Så när x är 5, y är lika med negativ 16. Så det är jättelätt att veta. Jag kommer att gå igenom lite grann om detta när vi har andragradsfunktion. Men just nu det räcker att ni vet de funktionerna som ni behöver för att hantera nollställe, y-intercept och minimum, minimi, maximi och y-kalk och x-kalk. Ha det gott!